Välkommen till NSC GoPro Memories. Idag raggar vi och firar Kalles kortdag. Jajamän! Airbomb! Går det bra eller? Var det polisen? Kör då! Ja, då skulle vi inte... Fan! Det blåser så satan, men vi är ute och kör moppen. För jag har hört att det är lite snutvecka nu i Karlskrona, så att säga. Så vi är lusen på en ny och sen... Alex på TGB och jag på sliden då, så att säga. Vad fan hände? Hej! Hur fan parkerar du? Sponsor Lidl! Får jag se lite bäkarna? Jävla chokjäveln får inte vara i. Den ska inte vara i, pojkar. Nu kan ni få se en bättre bäkarna. Ja. Galen. Fan vad det kliar på näsjäveln. Hej polisen. Snuten vet du. Det var snuten. Hej! Vi måste stanna här ett tag nu så de stannar oss. Nej, men det är han hoppade upp han. Kom! Ja. Vi måste stanna här nu. Nej, men det var en riktig polisbil ju. Det var en riktig polisbil målad. Ja. Vi kör då. Ha? Jag har vågat köra med den där jäveln. Vänta! Vänta, Alex! Ja, det är polisen.
Va? Det var poliser. Ja. Ja. Jag har en jävla monster mellan benen! Okej, så jag ramlade nyss med moppen. Första gången jag ramlade med sliden. Det hände ingenting förutom att tändstiftet lossnade. Och att jag slog upp benet lite. Jag har jävligt ont i min fot. Den kan vara stukad eller någonting. För jag fick avgasröret över moppen. Men det får vi inte hoppas på. Så fan, det är så jävla ont fortfarande. Kolla skon bara. Ja, men vi se om jag behöver åka till sjukhuset. Fy fan vad ont det här gjorde. Kuk, jag bara fucking soppatorsk snart. Oj. Hej! Det är en gubbe som står där borta och glor asmycket. Vad vill hon? Nej, vi är öppna för foton! Va? Men vad fan sa hon till Adam? Hon pekade på mina barn. Nej. Jag kommer bli sur, titta det. Jävla rätt är det. Jag kollar. Han börjar fan mitt framför henne. Fan vilken kung! Hej! Hon ringer polisen 100%! Ja, jag vet, hon stöttar ju på mig. Nu ska jag ställa mig och barnet. Såg du inte Johannes? Han ställde sig så mitt på mig. Hallå, vi har ringt polisen! Vi ringde polisen innan. Nej, det var inte han. Fy fan vad tur. Jag var så jävla kör om det hade varit han, civilpolisen. Fan, backspegeln är ju inte så ja. What the fuck? Hallå pappa. What the fuck? Vad fan har du tagit på dig kläder för? Jag chillar inte vad fan. Hej, kom! Kärlek.
Vill du säga något till YouTube? Tjena YouTube, följ YouTube Theodor Borg. Tjena YouTube, prenumerera inte för vår kanal suger. NSC-fans. Där har vi två riktiga NCS-fans. Eller en... Fan, jag säger alltid fel. NSC heter det. Kalle, vill du säga någonting till YouTube eller? Nej. Hello guys. Spänn, har du verkligen råd med det? Ja. Fy fan vad skitig hon är alltså. Ja, men jag litar bara, du är Jesus mannen. Hej, ser ni där, titta. Det står vikan där på en av skyltarna. Ja, jag åker bara moppe för att jag har blivit av mitt körkort. Vad ska du med? Kör! Backhjulet! Det var nog bra, det var högt. Att man ska stå här vid. Det bara, ja, jag har gått. Indakadusen. Indakadusen. Nej, vi är här. Det är någon som jobbar ju. Fan vad det dunkar. Vi kommer bli utslängda nu. Va? Det var en som gick in, det var en som gick in. Fucking polisen, ja. Det enda jag behöver är supa, sova, sex och likes. Jag är en enkel man på cirka 100 kilogram. Det enda jag behöver är supa, sova, sex och likes.